Malmska gården så är idag en del av Jakobstads museum, men på den här platsen så har familjen Malm verkat och bott sedan mitten av 1700-talet fram till 1800-talets slut. Den här platsen låg förr i tiden riktigt vid södra infarten av staden. Det var här man kom in till Jakobstad. Det var Niklas Malm som flyttade hit 1750 från Nykarleby och blev handlande och skeppsredare här i stan och blev väldigt framgångsrik. Och hans verksamhet så togs över av hans son Per och sen av Pers son Peter. Och under Peters tid här så då brann faktiskt Jakobstad 1835. En stor del av stan förstördes, speciellt som de södra delarna, och bland annat Malms bostad brann ner. Så då beslöt Peter och hans hustru att bygga ett nytt hus i sten. Så det blev det här stora vita huset som stod färdigt 1838. Det var sedan deras son Otto som tog över verksamheten, och han dog 1898. Och från och med 1910-talet ungefär så är det Jakobstads museum som har verkat här. Först tillsammans med biblioteket, men från 1970-talet så är det här museum. Hej på er och välkomna till en ny spökjakt. Ja, som ni ser, vi är i ett otroligt vackert och fint hus. Vi befinner oss vid Malmska gården i Jakobstad, och det var skeppsredaren och handelsmannen Peter Malm som efter att Jakobstad hade brunnit år 1838 som uppförde det här huset, och det var han och hans familj som bodde och verkade här sedan dess, och från tidigt 1900-tal så har det fungerat som Jakobstads museum. Alltså man har ju vittnat om paranormala upplevelser i många årtionden redan i det här huset, och det är många olika saker som har hänt här. Bland annat så har man hört steg och många andra oförklarliga ljud, och det finns ett porträtt som sägs vara hemsökt. Man har sett skepnader i fönstren och på innergården. Ja, alltså det är lite allt möjligt på den här platsen. Det är uppladdat för allt möjligt här ikväll. Bland annat, eller kanske främst, så har man ett så kallat kaffespöke här. Och vad man tror så kan det vara någon tjänstedam som eventuellt har lämnat energiminnen efter sig, och man kan känna då kommer det kraftig doft av kaffe. Så det är någonting som vi ska testa och undersöka här ikväll. Ja, väldigt häftigt det här med dofter, och att det har liksom upplevts flera gånger under flera årtionden. Väldigt intressant faktiskt. Ja, så välkomna in i Malmska gården. Jag tycker att vi drar igång på direkten och testar ett av de här rummen. Och, absolut. Ja, så häng med.
börjar utredningen i det rum som kallas för kontoret. Hit kunde sjömän och andra handelsmän komma för att sköta sina ärenden med det malmska imperiet. Här hade säkert varit mycket liv och rörelse genom åren. Vi tänker att vi börjar utredningen och testar om vi får kontakt med någonting här. Vi har placerat ut lite instrument. Vi har en PRS här på en stol. Vi har EMF-mätare på några ställen. Lite kattbollar. Jag håller en EMF i handen. Så om det finns någon ur familjen Malm som är kvar i det här huset, kan du ge utslag på någon av de här mätarna som vi har placerat ut. Kom och rör vid de här föremålen så vet vi att du är här. Den här kommer att låta om du går nära, så du får jättegärna gå och röra i den här metallpinnen. Det här ser ut som någonting som liknar någon form av skrivbord eller ja. Så jag tänker att det kanske har stått eller suttit viktiga personer runt det här bordet och skrivit under viktiga papper. Så är det någon som känner att de har en koppling till det här föremålet, så får ni jättegärna komma fram till den apparaten håller i handen och bekräfta att ni har en koppling till det här rummet, huset, platsen eller föremålet. Finns det någon som vill kommunicera med oss här ikväll? Kan du göra ett högt ljud i något rum? En duns, en knackning. Så kommer vi att gå till det rummet. Hör ingenting för tillfället. Det är inte allt för sent ännu, men ja, man ska ju ge andra och energier lite tid på sig att kanske våga närma oss våra apparater. Ganska lugnt, jag undrar om huset välkomnar oss med en lugn start. Jag tänker att vi kanske ganska raskt förflyttar oss till nästa rum som är det inre kontoret. Där både Otto August Malm och Peter Malm haft sitt kontor. Idag så är Malmska gården först och främst Jakobstads museums huvudutställningslokal. Det här som vi har vår basutställning. Och här visar vi då Malmska handelshusets historia. Det var ju då handlande och skeppsredare och höll även på med industri sen under 1800-talet. Det var här så mycket av det här stadens sjöfart och handlande, liksom det var härifrån det styrdes en stor del. Och det är ju inrett som ett borgarhem, som hur det såg ut ungefär på malmarnas tid. Och sen har vi också några rum som förevisar stadens historia från 1600-talet och framåt. Och sen så har vi lite tillfälliga utställningar här, och här kan vi också hålla lite föredrag och så. Så det är museal verksamhet först och främst som sker här idag. Det var en väldigt speciell känsla när man steg in genom dörren vid Malmska gården. Dels för att det har liksom så mycket karaktär och det är mycket gamla möbler och gamla prylar där. Och sedan så slog tanken mig också förstås att en familj har bott här, eller flera familjer i samma släkt. Så det är väldigt speciellt att också tänka att den här stora gården har varit någons hem. Man känner ju en viss respekt när man stiger in i ett så här pass gammalt hus som har tillhört en väldigt, vad ska man säga, mäktig familj på sin tid. Det här huset liksom, det känns som att man lite stiger in i en förgången tid. Malmska gården är ju ett otroligt spännande ställe i sig med lång historia, och ja, direkt när man kommer upp för den här maffiga trappuppgången till
foajén och de här kontoren, så man möts av historiens vingslag och det är en mäktig känsla, både doft och intryck, så här att komma in i hus som har så här lång och anrik historia. Och oturligt nog så hade vi av någon anledning glömt att koppla in ljudet från våra mikrofoner. Så liksom vår röst och från att vi körde igång den här utredningen så är ju lite så här vacklande kvalitet på ljudet tyvärr. Men vi upptäckte det ju senare och förhoppningsvis så åtgärdade vi det och fick med våra mikrofoner mot slutet av utredningen. Men det är ju sån här teknikstrul som alltid kan finnas med i en paranormal utredning och man kan ju spekulera i om det var liksom paranormal påverkan att vi blev lite så här och glömde bort ljudet, att kolla ljudet. Men en blunder från vår sida den här gången, men jag hoppas att man ändå får en upplevelse av vad vi faktiskt fick igenom i början av utredningen. Så där, nu befinner vi oss i det så kallade inre kontoret där Peter och hans son Otto hade sitt arbetsrum. Här satt man vid det här skrivbordet och utförde sitt dagliga arbete. Och jag tänker ju spontant att det är utslag på den här. Att det kan ge, eller vi hoppas ju på att någon andel eller energi är kopplat till det här rummet, platsen och föremålen. Det kan vi ju berätta också att det var en i personalen, eller egentligen tror jag det har hänt 2 gånger, att den här pappfiguren bakom Jonas på Peter Malm, den har en sån här ljudinspelning som läser upp ett brev som jag tror att han har skrivit till sin son. Så om man trycker igång här så kommer den här ljudinspelningen igång. Och det här har hänt av sig själv 2 gånger. Utan att någon har rört den där eller någon apparatur så har den där gått igång. Väldigt märkligt och obehagligt. Som vi någon energi med oss här som kan bekräfta att det var de som satte igång den här uppläsningen utan att någon tryckte på knapparna? Jag håller i en EMF, vi har också en PRS här på bordet. Jag ska passa på att starta en PMB också. Ja. Nu kommer den att kalibrera. Sådär. Kan du komma fram till PMB eller gå mot mig? Där var någonting. Tack! Kan du ställa dig framför den igen? Den är helt ofarlig, så om du vill visa att du finns här i andeform. Tack! Är det någon ur familjen Malm som vi har med oss? Jag försöker hålla koll på våra andra instrument också simultant, men ni får kommentera om ni lyckas se någonting som vi missar. Riktigt häftigt. Så det är ingen från familjen Malm som är här i rummet? Är det någon annan? Det finns ett omtalat porträtt som hänger på en av väggarna här i stora salen som föreställer herr Mellberg. Det kan ha varit jag som gav vibrationer nu. Vi ska försöka att inte störa signalen. Herr Mellberg, är det du som vandrar i det inre kontoret? Svar på PMB:n. Ska vi tolka det där? Det där börjar bli ganska intressant. Wow! Okej, tack. Tack! Precis när vad var det för knäppljud? Jag knäpper till. Men är det du som gjorde ett knäppljud? En lampa tändes som
i ett annat rum som ingen av oss rör. Ingen är i det där rummet. Var det du som fick lampan att lysa? Kan du komma här och gå mot den här ingången? Jag vet att det finns sensorer i huset som ska sätta igång spela en melodi eller fågelljud och sånt när besökare går här dagtid. Men det där var ganska intressant. Den där tror jag inte att vi själva triggade. Alltså väldigt häftigt. Kan du ge en bekräftelse på att du var här i rummet med oss? Kan du komma fram till någon av metarna på skrivbordet? Eller gå mot den här apparaten på golvet igen? Wow, tack! Tack! Är det här Mellberg? Kan du spela melodin och gå fram till den där apparaten tack. Om det är du? Jag tror vi tar det som ett ja. Det här börjar kännas nu på intelligent tycker jag. Har du något du vill berätta för oss? Hör ni oväsen så kan det bero på trafik utanför på gatan. Ja, det är antagligen Mellberg som är du fäst vid det här porträttet? Är det därför du är här? Eller vandrar du runt i huset? Jag vet inte vilken av frågorna vi ska tolka det som svar på. Ja, men oavsett väldigt intressant. Gillar du inte när man flyttar på ditt porträtt? Gör det dig arg? Ja. Svårtolkat, det kommer ganska sent det där. Men det kanske tar en stund innan svaren kommer också. Gillar du att det kommer besökare hit till museet och kollar på ditt porträtt? Det gillar man. Känner du till att porträttet har varit utlånat? Ja. Det känner man till. Gillade du inte att porträttet flyttades den gången? En skärm kom igång på podiet där, nummer 2. Den var tidigare helt svart. Märkligt. Vill du att vi går... Ja. Kommer du att följa med oss om vi går vidare in genom huset? Det där får vi ändå tolka som ett ja. Vet du om någon ur familjen Malm är kvar i det här huset? Förutom då Otto Malm som sägs spöka kvar här, så är det just den här Mellberg som finns porträtterad här bakom mig. Då är det väl kanske först och främst målningen som spökar, att det sitter i föremålet. Om det är nu han som går igen här så vet jag nog inte. Men att det finns ju historier om honom, att han var kontorist här i Malmska gården och trivdes bra i Jakobstad. Och sen så har vi också Ottos bror, Petter Hermann. Och han var egentligen äldre än Otto och det var tänkt att han skulle ta över verksamheten här. Men på grund av en sjukdom när han var liten så ansågs han oförmögen att ta över. Men han bodde sen här i huset invid, som vi kallar för Lilla byggnaden. Och där sägs det att det är Petter Hermann som går igen. Det har bland annat varit veterinärbostad senare och det finns personer från de familjerna som har bott där som har sagt att de har varit med om spökerier, och antagligen Petter Hermann. Och jag har också själv varit med om att jag har suttit ensam där och katalogiserat, och så har jag hört att det är någon som drar tunga saker över golvet, som att någon skulle dra ett tungt bord eller stolar fram och tillbaka på golvet, och det var liksom rakt ovanför mig, så det var inte från gatan, det kom någon annanstans ifrån.
Ingen ur familjen Malm. Finns det någon annan ande här på platsen än du? Det pratas om ett kaffespöke. Är det eventuellt gammalt tjänstefolk som har bott eller jobbat här på gården? Ja. Det var snabba svar. Så du bekräftar alltså att det finns ett kaffespöke här? Ja. Är kaffespöket en kvinna? Nu släcktes. Ja, det är en någonting. Kvinna. Var det du Wow! Var det du som släckte lampan nyss? Det var det. Okej, tack. Jag tror att vi förflyttar oss till nästa rum, så följ jättegärna med så fortsätter vi kommunicera Jag vill bara där. testa om herr Mellberg ännu kan sätta igång den här brevuppspelningen på skrivbordet. Det skulle vara otroligt häftigt om du, Mellberg, kan trycka på knappen och få igång den här. Är det du som har fått den här ljuduppspelningen att spelas upp? Ja. Alltså, otroliga svar tycker jag. Alltså, Ingen wow. står, du kan ju visa, ingen står alls i liksom den där PMBs riktning och inget flyttar på sig, inget rör på sig. Ändå får vi ganska intelligenta svar. Ja, kvällen är ännu ung. Jag tänker att vi flyttar vår utrustning och tar med oss kamerorna och testar nästa rum. Jättespännande början faktiskt. Vi hade ju i misstag inte råkat få med ljudet i våra mikrofoner, så det blev ju kanske lite halvdåligt ljud under första delen av den här spökjakten, vilket är synd, men det är liksom sånt som händer och man är liksom så upp i det man gör och koncentrerar sig på så mycket samtidigt, så det är ibland lätt hänt att såna här små missar sker. Men det började ju ganska snabbt hända grejer när vi gick in till det här inre kontoret och vi fick ju kontakt via PMB då och vi tror ju att det var den här Mellberg som finns porträtterad på en tavla som ville kommunicera med oss i just det rummet. Nu befinner vi oss i engelska rummet, nästa rum i det här stora komplexet. Alltså det är väldigt vackra rum i hela huset. Väldigt vackert och påkostat från den tiden när det byggdes. Det här har man väl använt typ som ett herrrum och spelat biljard, och man har en öppen spis som står kvar här än idag som är från England, tror jag. Det var Peter Malm som inhandlade den där i England, en av sina handelsresor. Och ja, vad mer kan vi berätta? Man vi har har ju PMB:n på golvet här och vi kan ju be herr Mellberg att följa med oss in hit och göra dig hörd om... Kan du, herr Mellberg, komma gående härifrån in mot oss, så kommer vi att veta att du har följt med oss även till det här rummet. Om du vill och vågar. Vi kan ju också berätta att det rummet vi befann oss i tidigare så fanns jättemycket föremål som har med skeppsrederiet att göra och bland annat en stor akterspegel, inte hela akterspegeln men namnplakatet från ångbåten Österbotten. Och det var väl på den här båten som Otto August Malms fru omkom. Hon väntade deras första barn och båten började brinna och hon omkom i en olyckshändelse när hon skulle räddas från båten. Och sedan dess sedan Ottos bortgång så har folk i nöden och förbipasserande vittnat om att Ottos skepnad står i precis det här fönstret och väntar och längtar efter sin bortgångne fru. Alltså väldigt tragisk död, och hon var väl dessutom gravid med deras första barn. Så vi har placerat PRS:en här på den här vitrinen. Vi har
en EMF i fönsterbrädet här, en till, och jag håller också en. Så ni får hålla koll på allting. Det är inte sagt att vi hinner se alla indikationer om det ger utslag. Men jag tänker att vi frågar efter Otto Malm. Kan du bekräfta att du brukar stå i det här fönstret och titta ut sökandes förtvivlat efter din bortgångne fru? Kan du komma fram hit till fönstret och röra vid någon av de här metarna eller den Jonas håller i handen? Har du så mycket energi att du kan röra vid den här metallpinnen? Gå fram till den riktigt nära och rör vid den. Ottos fru hette Maria Malm och sakerna som befinner sig i den här vitrinen så är bland annat hennes tillhörigheter. Finns du i det här rummet, kan du ge dig till känna via våra apparater som vi har med oss här ikväll? Ganska lugnt här tycker jag. Är någon av personerna på porträttet i det här rummet? På plats. Finns det någon som brukar vandra i just det här rummet? Det är er chans att göra er hörda, kanske berätta er historia. Mellberg, vill du bekräfta någonting av det vi nyss har berättat? Du gav ju utslag på PMB och gav många svar på frågorna vi ställde via den. Så kan du komma in hit till det här rummet och få någon av mätarna att låta eller lysa upp. Gå fram till vilken som helst av dem så vet vi att du är här med oss. Kan du springa över golvet i något rum? Det sägs att både personal och besökare har vittnat om oförklarliga steg i huset. Vem är det som brukar springa i vindstrappan? Personalen berättar ju att de har hört ljud i den här vindstrappan av att någon springer. Kanske ett barn. Vi har placerat en av våra övervakningskameror i trappuppgången till den kalla vinden där det sägs att man har hört barnsteg eventuellt. Finns det något barn i det här rummet med oss? Gå fram till mätarna och rör vid dem så kan vi kommunicera med dig. Väldigt lugnt på EMF-erna här. Kan du komma gåendes från det här andra rummet in till oss? Mellberg som finns på porträttet längre bak i huset, kan du komma in hit? Här var det väldigt lugnt, det var helt annan energi i det där andra rummet. I det här rummet. Det här är ganska så här mysigt, eller alla rum är ju fina och mysiga, men det känns liksom lugnt. Man känner ett väldigt lugn här. Kan man tänka sig att det är den bortgångne Maria som vakar över rummet och tillför någon form av lugn här? Här i Malmska gården så har man nog upplevt både ljud, dofter och skepnader. Man har egentligen upplevt allt möjligt här. Men det är kanske främst ljuden som man har hört bland personalen först och främst då. Men sen har vi ju vårt mest kända spöke då, kaffespöket, som sägs vandra omkring här, och att efter henne, vi tror att det är en kvinna då som följer en kaffedoft genom rummen. Och sen så finns det också lite rykten om att man ska ha sett lite skepnader också, och då är det främst den här Otto Malm, den sista Malmen som bodde här, att han ska stå här i fönstren och titta ut, eller till och med vandra runt här i parken och vänta på sin hustru Maria. Och han förlorade sin hustru
ganska snabbt efter deras bröllop, bara 1 år efter att de hade gift sig. Och han gifte aldrig om sig och det sägs att han blev ganska melankolisk och det här lite dyster efter hennes död. Att han levde ganska ensamt sen resten av sitt liv. Och det skepnaden som man sägs ha sett, så det var rykten som startade ganska direkt efter att han hade gått bort då, 1898, så det är ganska gamla historier. Vill du att vi förflyttar oss till den stora salen? Eller först kommer ett annat litet rum. Vill du att vi förflyttar oss ditåt? Kan du ge någon indikation på att du vill att vi byter rum? Väldigt lugnt. Jag tror att vi förflyttar oss till kabinettet. Vi ger det här rummet lite mera tid och testar nästa rum. Det här är ju faktiskt igen okända jaktmarker för vår del, så otroligt spännande att få vara här och utreda huset i natt. Och vad vi vet så är vi liksom först med att utreda den här platsen på ett sånt här sätt. Ja. Så det är väldigt spännande att se vem man kan få kommunicera med och hur. Verkligen. Men vi förflyttar oss till nästa rum. Vi antog ju ganska snabbt att det var just den här Mellberg som vi fick kontakt med i inre kontoret och att han också följde med oss till andra rum. Och vi märkte ju det på att vi fick svar på frågor som vi ställde och att de svaren då kunde tolkas just till att det var Mellberg eller att svaren antydde att det var han vi hade kontakt med. Vi har förflyttat oss till rummet som kallas för kabinettet. Och det här var ursprungligen ett gästrum. Men sedan så använde Otto August Malm det här som sitt sovrum efter att hans fru hade gått bort. Ja. Jag tänker att vi testar en kort spiritbox-session här och ser om någon vill kommunicera med oss i det här rummet. I det här rummet finns nu idag bara ett sån här kabinettfönster med sån här vaxdockor på insidan och vitrinskåp med glasattiraljer från storhetstiden när segelhandeln var som störst. Här är en sån här gammal byrå. Vi har ställt PRSen och en EMF där också. Man kan ju tänka sig att någonting kan vara knutet till något av de här föremålen i vitrinskåpet också. Men jag kör igång en kort spiritbox och så ser vi vad vi får igenom. Är någon i det här rummet med oss just nu? Kan du skrika ditt namn i den här apparaten som jag håller i? Jag ska starta den här PMB:n också. Så någon vill komma in i det här undan rummet. förrän den kalibrerar. Om någon vill komma in i det här rummet så kan du gå här. Så kommer vi att veta att du har kommit in. Är det någon här redan? Intressant. Vem är det som går här? Är det Mellberg? Mellberg, kan du säga ditt namn i den här apparaten som jag håller i? Kan du backa från PMB:n? Kan du få den att sluta spela? Fullt utslag på min EMF plötsligt. Wow! Är det du som påverkar den här mätaren också? Jag håller den i handen och gör ingenting. Kan du berätta någonting för oss? Finns det något barn i det här huset? Det känns som att du står precis framför. Jag tyckte jag hörde någonting i det här. Kan du upprepa det du sa? Är det ett litet barn som springer runt här också?
Alltså jag tyckte det lät som ja, men jag är osäker. Ska vi testa att starta om PMB:n? Ja, vi testar. Jag tror jag stänger av den en stund. Det kändes ju som att antingen står någon mitt i den här dörröppningen. Ja. Var det du som påverkade PMB:n som ligger på golvet? Kan du säga ditt namn högt och tydligt en gång? Har du bott i det här huset? Kan du gå fram till den här pucken, den här PRSen som vi har på det här skrivbordet och röra vid den där lilla järnpinnen? Stänger av spiritboxen. Jag ska testa starta om PMB:n och se om vi kan få kontakt igen. Om du startar om och håller dig stilla där på den där sidan så har vi absolut ingenting som kan ge utslag. Nu kommer den att kalibrera. Är det någon här med oss? Kan du komma in i det här rummet? Litet utslag på min mätare. Om du var här nyss. Här, nu får vi utslag på min EMF. Vill du prata via EMFen? Ge utslag igen om det är den du vill kommunicera via. Ja. Någonting gjorde sig hörd i min EMF. Kan du komma gående mot mig här? Fortfarande hör ni något onödigt brus eller ljud så kan det vara trafik från gatan. Ska komma förbi. Vi befinner oss i hjärtat av Jakobstad och det löper trafik på utsidan. Jag startar en ny inspelning. Bara så att inte det mitt i allt slocknar. Jag ser vi behöver byta batteri snart. Ja. Vi kan ju fråga så här. Finns det någon ande i det här huset som har dränerat våra batterier? Den där kameran börjar vara ganska sugen på nytt batteri. Herr Mellberg, vi kommer som näst att gå in till rummet där ditt porträtt finns. Är det okej? Kan du ge ett tecken på att det är okej? Kan du gå framför PMB? Nu kommer Sandra att gå. Nu går jag här, det är bara jag. Det där var inget paranormalt. Mellberg, du kan göra likadant. Alltså det fortsätter. Nu! Som ni ser, Sandra står Följ helt... någonting efter mig. Det ligger en ryggsäck i dörröppningen men den borde inte röra på sig eller ge utslag på den här. PMB:n är kalibrerad på en smal stråle som löper mitt i dörröppningen så den där ska inte ge utslag. Jag tror i alla fall att vi byter rum och byter batterier i kamerorna. Ja, Och så, ja, det bekräftar du. Okej. Vill du att vi går in till stora salen? Ska vi komma in till ditt porträtt som hänger alldeles intill i nästa rum? Vi kommer i alla fall att byta rum nu, så Ja, följ igen. gärna med oss. Ja, så vi ses om en liten stund igen, Mellberg. Tack, tack. Häftigt. Och det här porträttet med den här herr Mellberg kan jag kalla honom så är ganska intressant. Han var då kontorist här och det här porträttet som vi har här av honom så det gick i arv väldigt länge. Och på 1980-talet så var det en kvinna som hade det här porträttet hemma hos sig och hade upphängt på väggen. Men sen i något skede så hade hon tagit ner det och lagt in det i en skrubb. Och då började det hända märkliga saker. Då sa hon att det kom dunsar från skrubben och konstiga ljud och det liksom störde henne.
Så då började de fundera vad de skulle ta sig till för att få det här att lugna ner sig. Och då började de fundera att de visste om då att han hade trivts under sin tid i Jakobstad och i Malmska gården. Så då tänkte de att om de för så att säga hem honom dit så kanske lugnar ner sig. Så de donerade tavlan till Jakobstads museum. Och här verkar det liksom ha blivit lugnt. Men sen ska den här tavlan då i ett skede också ha lånats ut ett tag och då var det samma visa igen, att då blev det oroligt. Men sen igen när Mellberg kom tillbaka hit och får hänga här på väggen i salen så har det blivit lugnt. Och så länge man inte flyttar på honom så verkar han trivas bra här. Vem är det som får PMB:n att gå igång? Är det Mellberg? Kan du backa från strålen? Får den att sluta spela? Flytta på dig. Alltså. Nähä. Får vi kommunicera med dig? Får den att sluta spela i så fall? Kan du backa från PMB:n på golvet? Kan du backa? Tack. Kan du backa igen? Backa. Kan du backa från den? Alltså den går igång rejält här nu. Kanske vi testar att starta om den. Alltså, jag testar att starta om den och ser om vi fortfarande får igenom någonting på den. Testa sätt den ovanpå tröskeln så den inte är så nära marknivå. Nu har jag placerat om PMB:n så vi ska testa igen om vi får igenom någonting på den. Nu kommer den att kalibrera. Är det någon här i stora salen med oss? Mellberg. Ja. Du är med? Ja, bra. Wow, tack. Märker du av att jag står här vid ditt porträtt? Ja. Tack. Det är lite omtvistat om det är far eller son Mellberg som porträttet föreställer. Kan du bekräfta vem av dem som porträttet föreställer? Om jag testar att fråga, är det Karl-Olof Mellberg? Ja. Eller är det far till Karl-Olof Mellberg? Svar på båda. Mm. Vill du inte säga vem du är? Då blir det tyst. Jag tänker att vi testar en
Mellberg är glad att stå framför den där, känns det som. Vill du kommunicera med oss via spiritboxen så du kan säga någonting åt oss? Jag tänker att jag kör igång den här och försöker hålla den vid min mikrofon, så ska vi se vad vi får igenom. Den går för fullt här. I den här. Det är ett väldigt stort rum. Vill du göra dig hörd via spiritboxen? Kom hit till den här apparaten som jag håller i min hand och säg ditt namn. Vill du bara kommunicera via PMB:n som är på golvet? Det känns som att du vill manifestera dig i fysisk form och ställa dig framför PMB:n. Ja. Vill du inte visa din röst för oss? Är det därför du är tyst? Kan du ännu en gång svara på om det är Carl Olof Mellberg som är här? Vi har placerat ut en PRS här i den här soffan också framför mig. Vill du komma och sätta dig och visa din närvaro på den? Om du rör i den där metallpinnen så kommer det att spela en liten ton. Ja, jag testar stänga av spiritboxen. Det verkar ganska... Ja. Jag kommer förbi här nu, så nu bryter jag den här strålen för jag ska ta en kamera. Går jag förbi. Jag ska testa ännu en gång att stänga av den här eftersom jag gick förbi. Jag ska testa flytta PMB:n till ett nytt ställe. Jag tänker, ska vi lägga den på bordet? Och se om någon vill komma in från det här andra rummet kanske. Jag ställer PMB:n på ett bord här istället. Och knäpper igång den. Och ser om någon vill komma ut från det här rummet intill. Nu kalibrerar den. Kan du komma hit in till det här rummet? Om du är i rummet bredvid. Jag tänker att jag på samma gång knäpper igång en EMF vid Mellbergs porträtt och håller lite koll på läget här. Så får vi se om vi får lite nya indikationer när vi byter plats på utrustningen. Kan du komma gående här mot mig? Kan du förflytta dig hit? Eller gå fram till Jonas mätare. Har du så mycket kraft att du kan få den där mätaren att gå upp till rött?
Är vi ensamma i det här rummet eller kan du ge någon indikation på att du är här? Det verkar plötsligt väldigt lugnt. Kanske vill personen bara gå rakt genom rummet. Kan du komma fram till mig och röra vid den här svarta apparaten som jag håller i min hand? Du får röra den, du får ta den av mig. Kan du röra vid Jonas? På hans hand eller på kinden så att han känner att du är där bredvid honom. Herr Mellberg, vars porträtt vi står intill. Vill du göra så att jag märker dig? Knäpp från rummet intill. Vi upptäckte nyligen också att vi haft strul med ljudet, så vi får hoppas att de här tidigare sessionerna haft tillräckligt bra ljudupptagning. Vill Mellberg påstå att han är inblandad i vårt lilla teknikstrul? Kan du komma och sätta dig här i soffan? Undrar om du ställer ner den där. Kan du, Mellberg, sätta dig i soffan och få de här apparaterna att lysa? Vill du att vi byter rum? Kan du ge en indikation på det i så fall? Ett ljud? Ett knäpp. Kanske vill du att vi fortsätter in i nästa rum? Jag tror vi byter rum och testar om vi får igenom någonting där. Innan vi byter rum så tänker jag att jag testar ta en polaroidbild på det här porträttet. För att ibland så sägs det ju att man ska kunna få liksom sån här skepnader eller ljusfenomen eller en dimma på bild med just såna här polaroidkameror. Så jag tänker att vi ser om Mellberg vill visa sig framför sitt eget porträtt. Så jag går undan. Och så får du, Mellberg, jättegärna komma och ställa dig framför ditt porträtt. Så får jag se att du är här. Ska se. Vi får vänta en liten stund och se om den här bilden ger oss någonting. Vi befinner oss i det som man kallar för fruns rum. Och här är en utställning av flera gamla klänningar som har tillhört olika personer. Den här brudklänningen
så har tillhört Peter Malms dotter, och hon och hennes man gifte sig faktiskt i salen intill. Så det är ju ganska häftigt. Jag tänker att vi testar en spiritbox här. Vi fick faktiskt indikation på PRSen. Den började lysa upp medan jag var ute ur rummet, så det var riktigt coolt det också. Jag hoppas att vi fick det på film. Ingen ton, men den här funktionen som visar var den fritt flytande energin rör sig i den riktningen, så de dioderna lyste upp och visade att någonting var i närheten av den. Riktigt häftigt. Jag tänker att jag startar upp den här spiritboxen och så ser vi om någon i det här rummet vill ge sig till känna. Så om det är någon i fruns rum, kan du säga ditt namn? Är du som har bärt den här brudklänningen här? Är det Peter Malms dotter som har haft den här brudklänningen? Kan du berätta vem som har haft den här klänningen bredvid mig? Kan du komma fram och röra vid någon av de här metarna på golvet? Är du fast i det här huset? Har du inte kunnat ta dig vidare efter din bortgång? Eller är du här och besöker huset då och då? Finns det en kvinna i det här rummet? Är Peter Malm i rummet med oss? Maria Malm? Eller Peter Malms son Otto? Har Otto Malms fru också använt det här rummet innan sin bortgång? Har du någonting du vill förmedla åt oss ikväll? Vet du vem vi är? Kan du säga våra namn? Jag tror jag stänger av här. Inget sådär jättetydligt. Jag hörde kanske små ljud, men inga tydliga ord som jag kan tyda. Igen ett rum där en kvinna har huserat, och igen får man den här ganska lugna känslan och inte så hemskt mycket indikationer annat än PRSen som gav någonting. Ja, det har mer varit liksom i de här rummen där männen har hållit till som vi har fått svar eller kontakt. Men jag tror vi flyttar oss bakåt in till nästa rum. Nu är det någon som är här i rummet med oss. Det här har varit en sovkammare. Ett sovrum. Är det Mellberg som har följt oss in till sovrummet? Ja, en liten indikation. Ja. Följer du efter oss här i huset? Ja. Du rör dig i vissa rum. Ja. Du har någonting du vill säga åt oss, verkar det som. Eller vill du bara visa att du är här?
Finns det fler andar i det här huset just nu? I det här rummet? Konstigt starka indikationer tycker jag på PMB. Gillar du att visa dig på den här apparaten? Jag tror vi tolkar det som ett ja. Tycker du om när det kommer besökare hit till Malmska gården? Ja. Kan du backa från apparaten? Kan du få den att sluta spela? Ställ dig åt sidan. Backa. Kan du flytta på dig? Backa från apparaten. Nej. Jag Här är det gör Mellberg precis som bestämmer. tvärtom. Är det du som bestämmer i det här huset? Fullt utslag. Nu har jag inte hållit koll på min EMF här i handen, men... Kan du backa från apparaten så att vi kan kommunicera med dig? Kan du flytta din energi till de här metarna istället? Har du så mycket kraft att du kan byta mätare? Kan du backa? Undrar om vi ska testa starta om den igen. Nu kommer jag att starta om den här, så får du visa om du fortfarande är här med oss i rummet. Så nu stänger jag av. Här i personalen så är vi ju kanske, vi är några som har upplevt saker och vi är några som inte har upplevt saker. Och vi försöker nog ofta tänka oss vad det skulle kunna, om det finns naturliga eller logiska förklaringar. Det är ett gammalt hus och det knäpper i väggar och i golv och när det riktigt blåser ordentligt så den här ytterdörren så den blåser upp och smäller igen ganska hårt. Att det är sånt som man kanske kan bli lite rädd för men som har sina naturliga orsaker. Men sen finns det också sånt som vi har upplevt som inte vi riktigt vet hur vi ska förklara. Och det är kanske först och främst steg i trappan som plötsligt stannar och så hör man dem efter en stund igen. Och i vindstrappan som är riktigt invid den här vår reception så där har jag hört flera barnfötter som har sprungit upp och ner. Och sen så har vi också såna här ljudsensorer här utplacerade så att när man går förbi så då börjar det spela en melodi eller kommer på något ljud. Och här har vi flera som har varit med om att de har suttit här själva, inga besökare och plötsligt så har liksom de här ljuden kommit igång. Och det är saker som man tycker att man hör faller i golvet när man går och tittar så är allt lugnt. Nu startar jag om den. Nu kommer den att kalibrera. Och sedan om du fortfarande är här så får den att låta igen. Är du här med oss? Är Mellberg här? Kan du få den att spela igen? Är någon ur familjen Malm här? Finns det ett lekfullt barn i det här rummet? Kan du som har sovit i det här sovrummet visa din närvaro? Kan du komma in till det här rummet igen? Helt tyst på PMB. Vill du att vi byter rum? Vill du att vi går till det här rummet intill där man förvarar, vad var det man förvarade? Fotografi? Nej, vad var det? Negativ. Ja. Vill du att vi förflyttar oss dit? Inget svar överhuvudtaget. Inget svar. Ja, nu kom ett litet där. svar. Ska vi gå dit?
Eller vill du att vi undersöker vindstrappan? Inget svar. Följer du med oss nu om vi byter rum? Håller du dig mest i kontoret? Det blev helt tyst nu. Är du kvar här? Jag tror att vi förflyttar oss vidare och ser om vi får mer kontakt. Det kändes som att just sovrummen och kanske fruns rum var bland de lugnaste rummen i det här huset. Och speciellt kanske i de rum där pigorna eller just husfrun hade varit, eller deras rum. Så det känns som att kanske den här kvinnliga energin på platsen har lugnat ner stället lite, eller gör att platsen behåller ett lugn. Medan inne på kontoren så var det lite mer aktivitet som visade sig där. De här rummen där kvinnor liksom har huserat, fruns rum och barnsköterskans rum, sovrummen, de kändes lite så här lugnare faktiskt, tycker jag. Den här Mellberg som följde med oss ett bra tag genom huset hade kanske lite svårare att våga sig in i de rummen och komma igenom på samma sätt som i början av utredningen. Men intressant ändå att man får de här kontrasterna i att det är mer aktiva rum och mindre aktiva rum. Det ger ju liksom bevis för att instrumenten fungerar som de ska, och man får ju en känsla av att vissa rum är mer aktiva, andra är mindre aktiva. Så otroligt spännande att uppleva de här kontrasterna även om man inte får jättemycket kontakt i varje rum. Nu är jag inne i ett sån här förvaringsutrymme eller en skrubb där man förvarar sån här negativ, sån här gammal film. Och det är verkligen massor, det är fyllt här på väggarna. Det är jättemycket faktiskt. Riktigt häftigt också. Här så känner man, eller personalen har berättat att de känner ett starkt obehag inne här. Och det var en i personalen som kom hit och hade en penna med sig hit. Och plötsligt så var den borta. Och hon letade efter den och mitt i allt så faller den ner framför ögonen på henne från ingenstans. Och hon förstod ju inte liksom varifrån den kom överhuvudtaget. Så det känns ju verkligen som att någon här vill spela ett spratt eller någonting. Men jag tänker att vi kör en spiritbox-session här och ser om vi kan få kontakt med den ande eller energi som befinner sig här. Så jag startar upp. Är någon här inne med mig? Konstiga ljud. Vem är det som släppte ner den här pennan? Brukar du gå och flytta på saker i museet? Är Mellberg här? Kan du säga vad du heter? Kan du säga mitt namn? Vill du att vi åker härifrån? Eller tycker du om att vi är här?
Är du längre in i rummet? Kan du säga var du befinner dig just nu? Alltså jag hörde bara märkliga ljud. Det känns som att energierna här inte vill visa sin röst. Eller kommunicera genom spiritboxen. Det känns som att det är mest på de här andra metarna som de vill visa sig ikväll. Väldigt häftigt utrymme. Men jag tror att vi skyndar raskt vidare till nästa. Nu befinner vi oss i den här berömda trappuppgången till vinden och jag har förberett med ögonbindel och noise cancelling hörlurar och tänkte köra en sån här Estes-metod här. Det har varit lite skralt tycker jag med röster och ljud på de öppna spiritbox-sessionerna så jag tänker att vi testar en Estes och ser om jag får igenom någonting tydligare i hörlurarna. Så här har vi då en EMF, 2 stycken och PRS kan vi starta också. Och spiritboxen i handen, den ska jag också starta och så kör vi igång. Sandra står förresten bakom kameran och får ställa lite frågor. Nu ska vi se om jag får igång den här först. Vem är det som brukar springa i den här vindstrappan? Jag. En mans röst jag. Vad heter du? Kan du viska ditt namn åt Jonas? Finns det något lekfullt barn som springer i den här trappan? Är ni personalen? Jonas. Vem säger mitt namn? Det där var ganska tydligt faktiskt. Vill du någonting av Jonas? Kan du röra vid hans hand så att han känner att du är bredvid honom? Kan du komma springandes ner för trappan så att vi hör dig? Hur många andar finns det i Malmska gården? Det var en röst men jag hann inte tyda den. Finns det flera andar här? Kan ni säga era namn? Kan du säga mitt namn? Du som visste vad Jonas heter. Haha, någon skrattar. Vem är du? Jag igen tyckte jag att någon sa. Vill du inte säga vad du heter? Är det Mellberg som är här igen? Kan du säga ditt förnamn? Brukar du vara uppe på vinden?
folk har hört när det är någon som har sprungit här i vindstrappan och uppe på vinden. Är det du? En röst igen som jag inte hann med. Finns det något barn här på Malmska gården? Nu blir det lite kallt på ryggen tycker jag. Är det du som påverkar Jonas? Kan du gå upp på den här mätaren som han håller i sin hand? Kan du komma och röra vid den? Eller vid någon av de här andra mätarna i trappan? Hela tiden, sa någon tyckte jag. Vad menar du med det? Kan du komma fram och röra vid de här mätarna? Har du så mycket kraft? Kan du få dem att lysa upp? Kom fram till Jonas hand. Har du någonting du vill berätta åt oss? Vi kommer snart att åka härifrån, så det här är din chans att berätta vad du vill. Har du någonting du vill säga till oss? Eller till någon annan? Konstiga ljud där. Vem är kaffespöket som sprider en kaffedoft runt sig? Är det en kvinna? Ja, en ljus röst. Vad heter den här kvinnan? Och så en mansröst kort efteråt som jag inte hann tyda. Du, den här kvinnan, kan du säga ditt namn? Det låter som att en ung man och en kvinna pratar, men jag kan inte höra vad de säger. Det är så otydligt. Känner ni varandra, den här mannen och kvinnan? Vrid. Det där var tydligt. Vad menar du? Mätarna blinkade till, både den nedre och övre EMF:en i trappan. Men bara svagt, men samtidigt. Kan du göra det där igen? Kan du få dem att gå upp ännu högre? Har du ännu mer energi? Titta. Ja, visa din kraft. Ryggraden. Det här måste vara det tydligaste ordet jag någonsin har hört. Är du vid Jonas ryggrad? Är du bakom honom? Nu blinkar EMF-erna lite igen. Kan du gå upp ännu högre? Har du ännu mer energi? Eller rör vi den här metallpinnen så kommer den att lysa upp. Varför är du kvar här i Malmska gården? Nu är det återkommande en ung flickas röst. Är det ett barn vi pratar med? Är det du som brukar springa här i vindstrappan? Kan du komma fram till Jonas och röra vid honom så att han känner att du är här?
Jag tror vi stannar här och så ska jag picka Jonas. Han vet att vi avslutar. Intressanta svar. Välkommen tillbaka till verkligheten. Väldigt intressant. Jag ska stänga av den här också. Ja, det där var lite... Alltså det är tydligare i hörlurarna än då man kör öppen session. Vi borde ordna så att vi får inspelning från insidan av hörlurarna. Ja, fick vi någonting intressant? Ja, verkligen. Många intressanta svar. Några indikationer? Vi fick svaga utslag på båda metarna i trappan. Okej. Inget på PRSen? Nej. Jag tänker att vi testar en öppen spiritbox också ifall det kommer igenom någonting tydligt här i trappuppgången. Kan du säga ditt namn? Det är en helt annan ton i det här med hörlurar. 10 gånger tydligare. Kan du skrika ut ditt namn högt och tydligt en gång? Kan du säga våra namn? Det var någonting. En mansröst. Meterna tror jag blinkade till lite. Jag har en till EMF här också. Vem är den här flickan som pratade med Jonas? Är kaffespöket här med oss? Märkliga ljud. Märkliga pauser i det här vita bruset, det brukar betyda att någonting försöker komma igenom. Kan du säga... En röst. Så råkade jag prata. Kan du säga hej om du är här? Brukar du springa i den här trappan? Har vi en liten flicka här? Kanske en röst igen, vi får analysera det där. Är Mellberg här i vindstrappan med oss? Igen en röst, det där blir spännande att analysera. Kommentera om ni hör någonting. Har du någonting du vill berätta för oss innan vi åker härifrån? Är det du som vakar över Malmska gården i Jakobstad? Kanske någon form av röst där också. Finns Otto Malm här? Eller Peter Malm? Har du någonting du vill säga åt oss ännu innan vi stänger av kameran och avslutar den här sessionen? Vill du ge oss någon ledtråd? Då tar vi och säger hej då. Kanske en röst igen. Ja. Vi stänger av där och får analysera det vi fick igenom.
Men kommentera jättegärna vad du hörde. Vi är tillbaka i inre kontoret där vi fick kommunikation först. Och vi fick ju kommunikation via PMB:n, så den har vi placerat ut i riktning mot andra rummet, det rummet som ligger här intill, som kallas för engelska rummet. Ja, vi fick ju någon knepig indikation på en belysning som gick igång där i början av den här spökjakten, så vi tänker att vi placerar PMB:n ditåt och kollar om någon vill ge sig till känna på den ännu. Kan du, om det är någon här i huset med oss, kan du komma gående mot det här rummet från engelska rummet? Kan du få den där att spela? Du har fått den att spela många gånger redan ikväll. Vi har också placerat ut en PRS här och en EMF framför Malm själv, som står i egen hög person i en pappvariant här bakom mig. Vill någon av familjen Malm ge sig till känna ännu ikväll innan vi åker härifrån? Har vi Mellberg med oss? Eller finns Viktor Sund här som var museichef på 20-30-talet tror jag? Museiintendent. Finns du här och vill visa dig på våra mätare? Kom fram till oss så vet vi att du är här. Eller gå längs rummet mot oss. Är du nöjd med museiverksamheten här i Malmska gården som den är idag? Finns det någon som kan bekräfta att de är här i rummet med oss? Otroligt tyst. Det känns faktiskt väldigt lugnt här. Kanske herr Mellberg har gått och lagt sig. Är du här, Mellberg? Otroligt tyst. I den här lilla mindre byggnaden som finns här på gården så finns det faktiskt dokumenterat att det har skett ett familjemord på 1920-talet. Så ja, det sägs faktiskt också att det finns spökerier, hemsökelse i det mindre huset. Så vill ni att vi återvänder till den här platsen och utreder det mindre huset, så kommentera jättegärna så ska vi se om vi kan ordna det framöver på kanalen. Alltså det finns hur mycket som helst också i det här huset som man hade velat utreda ännu. Det vi brukar ju säga det på alla platser vi besöker, att det finns så mycket mer än vad man hinner få på en kväll eller en natt. Det känns ju alltid som att tiden springer iväg om man har alldeles för lite tid att utreda när man väl får kontakt med någonting och börjar dra i de här röda trådarna som man ser under natten. Och det skulle vara otroligt intressant att återvända hit och testa utrymmena på nytt och försöka rikta in sig lite mer på de energier vi tror att vi fick kontakt med. Också här på innergården eller i anslutning till Malmska gården finns ju också andra byggnader, och i ett av de här husen sägs det ju att det har skett ett makabert mord, och det skulle vara otroligt intressant att återvända hit och kunna utreda de utrymmena också i en ny spökjakt. Den här kommunikationen som vi fick medan Jonas körde Estes metod i vindstrappan var ju väldigt spännande, och det kändes ju som att vi fick svar på frågor som vi ställde, eller liksom lite bekräftelse på sånt vi
frågade. Så det tyckte jag var väldigt intressant. Personalen på Malmska gården har ju antagit att det här kaffespöket är en kvinna. Och det verkade ju som att vi fick kontakt med en kvinna under Estes-metoden i vindstrappan också. Eller det kan ju ha varit flera energier, men det verkade ju i alla fall som att vi fick kontakt med en kvinna också. Så man får ju undra om det var kaffespöket. Men det är väldigt intressant. Väldigt spännande att få besöka Malmska gården. Jag hoppas att de andra och energier som eventuellt huserar här också har tyckt att det var intressant att ha oss på besök. Finns det någon som vill ge sig till känna en sista gång ikväll? Få någon mätare att lysa upp. Rör i den där apparaten på bordet. Vid mätarna i vår hand. Eller vid den som ligger på tröskeln in till andra rummet. Gå förbi här i dörröppningen så kommer vi att märka att du är här. Väldigt lugnt. Ja. Men det känns ju verkligen som att det var någon som vi hade här med oss i början. Eftersom det är så otroligt lugnt nu. Och vi fick så mycket kontakt då. För det känns som att energierna kanske har förflyttat sig till ett annat rum. Ja, eventuellt. Eller dragit sig tillbaka. Ja, för natten. Jag tror i alla fall att vi tar och avslutar den här intressanta spökjakten här. Och ja, ni kan ju tumma upp den här videon och kommentera om ni har sett eller hört någonting som vi själva har missat. Absolut, det är ju så mycket som man kanske inte märker själv när man är på plats eller ens i efterhand när vi redigerar videon. Så har ni sett något eller hört något, så kommentera. Och ni får jättegärna skriva och tipsa om platser som ni vill att vi besöker i framtiden. Absolut, vi tar emot alla tips och vi läser alla kommentarer och gillar allt ni gör. Så tusen tack för att ni har följt med oss på den här spökjakten. Glöm inte att prenumerera på kanalen så missar du inga kommande videos. Och så ses vi i nästa video. Ha det så bra, hej då! Hej då!